Ida hade ju den där först, men sen så blev den för liten. Så då köpte vi den här till, som Juni har till Pirre egentligen. Så att, ja. Men sen har vi inte hittat liksom likadan. Eller liksom något som funkar. Vi köpte någon som var en tjejmodell, men den var inte alls lika liksom, fin. Thank you.
Och så kan man sitta i ett akvarium och man trampar.